1800-talet bodde ett 80-tal personer på ön, men idag är det bara 9 kvar året om. År 1963 anslöts ön till kollektivtrafiken då förbindelsebåten Pietari Brahe började trafikera på Norra Nagu, och så sent som 1980 fick Innamo elektricitet. Vi ska nu följa med livet på ön i ett reportage kallat Innamo, en ö i Åboland. Redaktör är Maud Stolpe. Ohjelmassa Innama Saari Turun saaristossa vierailemme Nauvossa Innamaan saarella, jossa asuu vakituisesti vain 9 ihmistä. Toimittaja on Maud Stolpe. Mats, Ulf och Kristina Eriksson kommer från sina skolor och är på väg hem till Innamo. På väg till Innamo i Norra Nagu och sen fortsätter vi efter det till Norra Korpo. Och i huvudsak så har vi passagerare och lite last och posten och matpaketter som folk skickar och beställer med oss. Vi skickar ett premie och pengar och vi får upp till butiken. Det är en liten service som här skärgården. Och vi kör. Vi börjar på våren när menföre kommer in och slutar på hösten när menföre kommer. Vi kör så länge det går. Vi är 9 personer bosatta året om. Under sommaren är det ungefär 40 personer. Jag lever på jordbruk och min bror är fiskare. 3 av de vuxna är pensionärer. Innamo är en ögrupp i nordvästra hörnet av Nagu. Det gränsar mot Korpo. På Velkuorimito. Själva huvudön är nästan 300 hektar. Här finns 30 hektar åker som har varit uppdelat på 6 gårdar. Då när jag var barn var vi 80 stycken. Det kunde ju vara någon över eller någon under. Men att, och så var det här 6 gårdar då, 9. Så, och så där andra som vi sa, vaktstugesittare sa vi. Och lillstugor då som var. För att alla som lämnade gården så flyttade de till lillstugor då. Det. Och då skulle man, alla skulle leva utav det man förtjänar här på land. Ja nej, de får nog ut på sjön och kom hem tillbaka sen på vintern. Men på vintern var de här sen och fiskade med dem när det var det.
Nu är det mycket annorlunda. Jag har ändrat min tid när jag har varit här. Först skulle de stiga upp. Som var då gamla när jag var ung. Så var, eller barn måste jag säga. Så då skulle de nog inte känna igen sig och veta vart de skulle komma. För att så mycket är det ändå på alla sätt och vis. Allt. Då fanns det ingenting, inga maskiner och inte någon radio, tv eller någon telefon eller ingenting. Då var det bara, och ingen elektricitet, så det var bara vanlig oljelampa och det var dåligt med den med. Men jag sa på ett sätt då ändå, folk var nästan nöjdare då som nu. Ja, jag hjälper nu till lite att se hushållet och sen jag är nu ute så gör vi så liksom, på vintern gör jag egentligen inte något ute, men på somrarna så är jag bettlande och på höåkern och höladen och sånt. När jag är liksom på Storlande eller Lillande egentligen så brukar jag sjunga på tisdagen, sjunger jag i diskanten, liksom det är en sån här kyrklig kör som kantorn håller. Hur har du tänkt dig i framtiden? Är det hit innan du ska tillbaka? Det vet jag inte, men liksom, det har jag satt upp som en mål för mig. Att jag ska åtminstone ha sommarstuga och mitt annat. Häråt. Jag har nu jobbat här hemma på somrarna med jordbruk och så här. Lite ett växthus jag har haft här. Med tomater och så här. Och nu för tillfället går jag då sista klassen i gymnasiet, tredje. Och skriver studenten i vården om att gå vidare. Och därefter så är jag nog inte riktigt säker på vad jag ska ta. Men jag har nog funderat på något här tekniskt läroverk eller lantbruksskola. Är det du som kommer att ta över den här gården en dag? Nej, det här övertagande av gården, det vet jag inte. Det är jag inte riktigt säker på. Det är nog 10 år åtminstone ännu innan den saken är säker. Det får man nog allt se. Det har jag ju något emot innan, men jag har ju levt här hela mitt liv och kan allt det här jordbruket och det praktiska i det. Har jag något emot det. Det börjar så där 6:30 på morgonen och sen är det morgonladukod och så när syslorvan är nu är allt som hör till. Och lite till åkern om jag hinner före frukosten. Och sen är den här frukost och sen till åker. Och ungefär ena till kväll, tills det blir kvälls mattid. Och sen blir det kvälls ladukod. Och sen är det lite fritid på kvällen sen. Man hinner göra något sticka eller
dyligt. Jag har ställt till dans när du tyckte att det var långt. I strand så var det ju. Ja. Det var ju alla möjliga lekar där. Där kom ju pojkar och flickor från Korpo och Nago och Rimitan. Det var trivseln på kvällarna. Samarbetar folk mycket här tidigare? Hjälpte varandra i arbetet och sånt? Jo, nu tror jag nog det. Alla försöker det, hjälpa varandra. Ja, det var ju talko. Jo. Mycket talko då. Men det hette talko det när man hjälpte den andra. Samlade alla ihop sig och for till den gården och gjorde arbetet då på en dag. Och så flyttade man till följande gård. Så. Potatisstilen i alla fall. Det skulle ju göras. Det här, alla kläder, allt skulle spinnas och vävas och hemma. Sys och. De hade nog det för att de samlade ihop sig alla de gamla gummorna och spann då. Och en del kardar och de andra spann sen då. Och det går då. Det alltså. Annars var det på kvällen när de hade del i spisen så satt de där kring spisen sen då. Och handarbetade. Mm. Ja, det var nog svårt. Ja. Jo, inga var det som nu att man skulle gå till butiken och köpa olja. De fick ju här ändå var kött och potatis och smör och mjölk och sedd och så bara kalla själva. Det såldes nog, men det var nog mycket lite. Ja, det var det nästan då som de sålde mest om någon såld. Ja. Var det det? De hade inte så mycket. Det var små gårdar. 3,5 hektar åker på 4 gårdar som var ungefär 3,5–4 hektar. Och 2 gårdar som var 8–8,5 hektar. Det är inte mycket det var. Det födde upp 17 barn på 3,5–4 hektar åker. Det var inte många som gör det inte. Inga barnbidrag då inte. Nej, han sa det gamla Jensen som han som har 16 år. Så han har fått barnbidrag, han var miljonär. För han nästan fått på alla 16 på en gång. Nej, inte riktigt det ändå, men jag hade varit långt heller mellan. För det var det nästan bara år mellan då. Så. Det är egen skola här då. Ja. Egen skola. Det började 1914. Och hur länge hade ni egen skola här? Ja, det var. Sen det slutade väl 24 ungefär. Nej, den har nog slutat för här. Vad sa? Den har nog slutat för 24. Nej, 24 hade vi en ambulerande skola. Jo. Det var skola så länge var det. Ja, men var inte sen ännu Jenny efteråt? Jo, det var under krigstiden, det var en privat skola. Ja, men sen då, vad gick de där? Vi gick under så kallade småskolan. Ja. Och sen gick vi första och andra klass i folkskolan. Så länge vi hade Anna Hammer som lärare. Ja. Men sen blev det bara småskola. Ja. Det var 2 klasser vi ville gå, 3:e och 4:e. I storskolan sa vi då. När vi. Det var så länge Anna Hammer var lärare. Jo. Ja, ännu när fröken Isaksson var. Ja. Hon var då sista året som jag gick, men vi slapp ju ändå. Var fanns den skolan? I Finby. Hur kom ni er till och från skolan då? Ja, det var nog en annan sak det. Berätta. Ja, men det är nog svårt. Man vet, jag kan inte riktigt säga det. Ja, till folkskolan. Ja. Jag hade någon båt och fick ro. Ja. Ja, du hämtade föräldrarna och hämtade över ofta nog. Ja. Men sen, om man ville hem då, så fick man låna båt där på Nago och ro hem eller segla. Vi seglade hem en gång så blev det dimma.
seglade vi bort och så fick vi ligga hela natten vid Vandrakronen. Hur var det då på vintern och under menförestider? Hur tog ni er då? Menföre fick vi vara där hela tiden, nästan. Ja, det var inga provarna ändå riktigt den tiden. På vintern fick vi skida över kjälsen, ja. Eller sparkkjälke. Och jag sa just när vi gick till skolan inte hade någon ploga väg. Men då fick vi nog gå genom snön bara. För ingen hade kört ännu så tidigt på morgonen heller, så vi måste. På måndag morgon så vaknade vi nu då ungefär klockan 6. Och då klev vi nu på oss där hemma och äter lite vad vi nu äter, gröt och ägg och sånt. Och sen klockan lite kvart före 7 så ska vi gå ner till stranden. Där vi då väntar på postbåten som far från innan och klockan 7 då. Och så sitter vi där på båten och läser lite och vad vi nu gör. Visst är det bra att det blir bättre, men det blir nästan lite för bra nu, för att som skolbarnen också, nu ska de hem precis varje lördag, slipper de inte annars så ska de med helikopter. Då var det aldrig tal om att någon skulle slippa slappa, så slapp man och annars fick man vara där. Lite ledsamt var det nog ibland. Och inte fick man prata med någon här hemifrån heller, där ingen telefon fanns. Ja, nej, nu hade jag ändrat på alla sätt och vis, fast det var på holmarna nu så hade jag ändrat blivit bättre alla ställen. Och så är det ju trafikbåt, båten går ju 5 gånger i veckan och man slipper, när man vill på måndag, onsdag och fredag så är den så länge att man slipper hinna till stan fram och tillbaks. Lite är det tomt så här på måndagsmorgnarna, men jag har blivit van redan med åren. Men att då när yngsta började så då var det liksom att när alla for så man tyckte bara när det blev kvällen att han kom hem från farmors när han vistade så hemskt mycket där på dagarna. Men att, och det fungerar väldigt bra nu när Peter i Prahet sör. Man slipper på måndagmorgnarna med den och sen på fredag eftermiddag tillbaks. No, i början så är det förstås lite ovanligt. Någon kan man ju ha hemlängtat, men att det är ju... När man blir van med det så går det helt. Tidigare fanns det djur på alla gårdar och sommartid så var de på bete på holmarna. Men nu så håller vi för det mesta endast djurarna och kalvarna på holmar. Det är ungefär under sommarhalvåret från maj till och
oktober, november. Ja, sista 13 åren har jag varit deltidsfiskare. Och det här, som det ser ut nu, så kommer jag väl att sluta med det också. Och vintertid så jobbar jag med posten här jobbar. Och sådant. Du kör alltså ut post i olika holmar? Jag har kört den här posten sidokopter här mellan holmarna på vintern. Är det i norra Nagu? Norra Nagu, skärgården. Du bor inte här hela året? Du. Nej, jag bor bara en del av året här på holmen. Hur stor del av året trålar ni med den här båten? Ja, det rör sig om någonting mellan 60 och 90 dagar per år. Sista året blev det endast några få dagar. Fiskar du också på något annat sätt än med den här? Nej, som hobby eller vad man ska kalla det. Främst odlar jag då fodersed och hö åt djuren. Vi har nog lite sockerbetor och gurkor. De här transporterna av sockerbetor är ordnade så att sockerbruket har egen båt eller hyrbåt som de hämtar dem med härifrån holmen. Mjölken skickar vi med förbindelsebåtarna då de går och på vintertid så måste vi föra det själva då med egen bil eller snöskåter. Pietari Brahe är en ganska gammal förbindelsebåt. Den har kört här sedan 63. Och dess lastkapacitet är ganska liten. Det kan endast ha 1000 kilo på däcket nu för tiden. Och när det är hårt storm så vill den inte heller köra. Och därför är det nog på tiden att vi ska få något större båt. Hur är det annars här på Innamo om någon blir sjuk? Typ ett djur så att det behövs veterinär eller människor. Vad gör ni? Veterinären kommer ju hit om det är liksom passligt. Men i värsta fall så får vi nu köta om de här djuren själv så mycket långt som det går. Och helikoptern kan ju undsätta vi medför liksom att hämta sjuka härifrån. Och i skolan så har vi då 30 stycken plus lärarna som är två stycken språklärare. Och vi är då 8 stycken pojkar här på elevhemmet. Och de 2 första åren som jag bodde här på elevhemmet så var det här bara 2 stycken flickor och det var en av min syster. Och på eftermiddagen så kan nu någon fara och klättra i träd och någon kan gunga. Där, men man får inga klättra högre upp än 5 meter i de där trädena och sånt. Och 16:00 så ska vi läsa läxor då till 17:00 och sen har vi mat. Och efter att vi har ätit så är det alltid 2 stycken dejurer som ska torka den där disken då. Och ja, efter det så kan vi göra lite vad vi vill här uppe. Jag har inte bråkat i alla fall, men... Jo, elevhemmet här i Källdinge, så det hör ju till Källdinge skolas lågstadium. Och det betyder att barnen som bor här, så de är
på klass 1-6. Så de är från 7-12-åringar. Och Uffe går här för tillfälle. Och hans båda äldre syskon har ju gått här. Mats gick här först och sen gick Kristina här. Och sen har de ju fortsatt till gymnasiet och högstadiet. Så då hade gått alltid inkvarterade i familjer efter det. Och det är förstås på det viset när det kommer barn som är 20 år, så det är inte så lätt alla gånger för dem att komma hit och det där komma hemifrån. Och samtidigt som de då ska börja skolan, som redan är en stor sak för alla barn, så ska de dessutom vänja sig vid att bo borta hemifrån 4 nätter i veckan. Och få fara hem på fredag eftermiddag och vara hemma till måndag morgon. Men ändå vara här då 4 nätter i veckan. Men å andra sidan så kommer det ju alla från sådana holmar som där det inte finns så mycket andra barn och lekkamrater. Så att de får nu ut det av det att de har massor med lekkamrater att leka med och få leka och spela och tävla och skoja och cykla och på det viset ha roligt. Och jag skulle säga att i allmänhet så har det inte varit något stort problem det här med hemlängtan. För det är klart att barnen har hemlängtan, men det är ju också naturligt att de har hemlängtan. Så det tycker vi inte att det är något hemskt dåligt. Men oftast är det så att efter 2-3 månader så har de blivit så bekanta med oss här. Vi är 2 stycken i personalen och de andra pojkarna. Och tidigare var det också flickor, nu för tillfället har vi inga flickor. Så blir de så bekanta med sina kompisar att när de är hemma på veckoskiftet så längtar de tillbaks hit till elevhemmet. Jag började när jag började i högstadiet så flyttade jag hit. För då bodde jag på elevhemmet i Kjeldinge. Så det är 3:e året som jag bor här nu. Det är sista året i högstadiet. Så på 9:an som jag går. Det är nog svårt att säga så här i efterhand liksom hur det är. För det är ju över 2 år sedan som jag flyttade hit. Men det var nog när jag var kaveri med Anne här. Så kände jag ju egentligen de här från förut och allt sånt här. Så det var nog, för mig var det liksom helt okej att flytta in hit. För att jag har ju, kan egentligen känna mig hemma ungefär var som helst. Men hur var det för er att få hit mig då? Det var alltid trevligt att få dig hit. Vi kände ju dig från förut. Och så känner vi ju dina föräldrar. Så att det var... Jag tycker det var bra. Ja, först kom jag ju hit på sätt och vis som evakuerad mitt under kriget eller strax efter vinterkriget 1940 med min mamma. Jag kom till mina morföräldrar och så inväntade vi krigsslutet då. Och meningen var kanske att vi båda skulle flytta till stan, men det blev inte riktigt så utan min mamma beslöt då att försöka skola mig och själv bo kvar här med min mormor, som då hade blivit änka. Och det fanns ju kanske inte så väldigt mycket framtid sett ur dåtida perspektiv för en flicka här på landet. Så min mor hade bott i Helsingfors så pass länge så hon visste att man borde då börja i läroverk vid en viss ålder för att hinna gå vidare. Och hon var ju ganska framsynt på den tiden. Så att jag vet inte hur mitt liv skulle gestalta sig om jag hade blivit här. Men du kommer alltid tillbaka hit? Ja, jag kommer tillbaka hit för att jag tycker att jag är hemma härifrån. Att det här är som mitt hem.
Och för att veta det här så bör man ju ha varit någon annanstans också. Och när man har varit det så kanske man ser på den här platsen med andra ögon. Det har varit säkert att jag skulle stanna här, för när jag var ju bara 18 år när mamma var sjuk, och så var hon sjuk i 10 år, så då var jag 28 år. Och sen var det nästan så att när bror var ensam då så var jag, fast jag var ju här på gården, mamma var här med sen då när hon var sjuk. Var jag här på gården då, och de andra får bort och gick i skolan, och de ena systern gick till Vällar och Linna, den andra gick till Deja, och två bor till Sverige. Och då var det sen brorsan då som har gården var hemma, och så var en av de andra bröderna och Klajs var som stuvert på båt, men sen kom han hem och systrarna med som var väl där innan, för hon tyckte att det blev för mycket, så kom de hem och var här hemma med, så vi var alla hjälptes åt här då på gården, för att då var det inga så mycket fritid då, för att direkt kvällarna, det kunde bli sent nog på kvällarna då, men att nej. Och jag tycker jag trivs i alla fall. Tycker jag har trivats hela tiden, så jag sa det. Det blir nog inte förrän jag måste som jag flyttar härifrån. Och jag måste säga att jag har bra på det sättet att grannarna är snälla. Det måste man säga. Att förresten alla. Alla hjälper dem, alla kikar dem, alla försöker dem att jag ska få. Så jag sa, jag vet inte varför de gör det. Men att jag brukar nog säga att jag inte har haft grannar. Och vänner hade nog varit. För att bror har varit död i 17 år. Jag har varit ensam då sen dess. Och bra har det gått ändå. Men det var det annorlunda förr. Då hade jag kor och kalvar och allt att köta. Nu har jag ju bara mina får. Så nu byter ju tiden lång, för att nu har jag ju bara dem att köta. Förut var det mer än jag skulle gå i mat och vatten och annat. Alla djur, men nu behöver jag inte annat som ger dem mat och klippa dem. Och sen så att tiden blir så mycket mer över nu. Att nu handarbetar jag på kvällen och så spelar vi kort sen, när det är inget annat när tillfället ger, så att inte det. Nu är det annorlunda nog, inte det precis samma. Jag kom från Kalajoki och jag kom hit ungefär för 19 år sedan då när vi hade gift oss. Och det här, och jag visste lite hur det här var när jag hade varit här lite tidigare och på somrarna och på någon vinter. Och jag tyckte att det var härligt och det var så annorlunda som jag hade blivit van med. Jag vet inte, det här landskapet är så mycket annorlunda som jag hade blivit van med. Så att jag vet inte, jag blev nog så förtjust i med samma. Och det här. Och många funderar på och undrar på om jag inte har hemlängtan härifrån. Men inte vet jag, inte kan jag säga att jag skulle ha haft på det sättet. Förstås ville jag nog fara dit i hemtrakten och hälsa på mamma och pappa och mina syskon. Men att annars trivdes jag nog väldigt bra här. Trots att jag var så hemskt långt borta hemifrån. Har det förändrats mycket här på Innamo under den tid du har varit här? På det sättet att folk, en del folk har flyttat bort och en del har gått bort, hur man säger, sådär naturligt. Men att då när jag kom hit så var det ganska mycket folk. Ungefär alla hus var bebodda. Och att nu är vi bara här ungefär 9-10 människor i tre hus på vintrarna.
Vi startar då med den där vanliga postbåten för det mesta. Om inte den där båten går så för då pappa över oss till Åkerback då eller till Mjelis då, där som man har bilen då. Så för han då sen till kyrkbacken eller till mig till skolan. Och om inte det heller går så åker vi då med helikopter till kyrkbacken och det tar ungefär en sådär 10 minuter. Huvudämne